Karlsson, det vinner 2-0 där KI. Syren var han uppborren. Jag halt det. Jag halt jag vet bättre det allt. Hur upplevde du det? Det var alltså jag hade en arbetsserie och allt. Här det ska spela, där kämpa väl. Där kör han olja pressa nu fast. Så hinner in. Tid är ösnen under en avsen tröste. Det är vet ja. Men jag vet vi rör bara ta en distaganchen nu va. Fyrbils FM färja och så ta en distaganchen och så vidare så långt det räcker. Ursligt så det har inte akkurat varit i topp och tid har varit under en avsen tröste kan man säga. Är det lättna Lutsinte så att det kan vinna 2-0 av Arva fortsatt någon ur Klaxvik? Jo, det är viktigt och jag hade faktiskt lättnat det inte press och lättnat faktiskt att han så det. Så vi tar fulla liksom att vi där var alltså det är färdigt ja. Så nu kan det bara gå in vi alltid så. Men ju öle viktigt att vinna. Det kan bara gå in vi till vad sagt hans upp efter. Ja, jag halt det. Helt säkert. Hur stängt upp? Nej, alltså ta en distaganchen så vidare vet. Klara kommer i stäba finalen så är vi nökter alltid för först.